Hei Leif, ja, så du sitter her du. Du. Hei, på samme stol som Bjørn Sandstrøm satt i gang tiden. Ja. Du vet det, visste du om det? Du føler trygg her. Jeg må kolla på det. Men han leste noen ting i bok, det gjør ikke du. Du riter, ja. Hva har du? Hva riter du? Jeg riter også det der huset. Se hva du riter for noe ting. Jeg viser Leif. Det var fantastisk. Oi, hva skal det, være for noe ting? Jeg riter av det der huset der. Ja, skal du kjøpe det, tenkte jeg. Hvorfor ikke? Kan du vel kjøpe det? Nei, det for dyrt. Jeg får begynne å se hva du har for noe her. Ta med hunden inn, du, så kan du forklare meg etter hvert, så slipper jeg å gå i blinde her. Skal vi se. Hva skal vi starte den, tykker du? Jeg kan begynne med en liten til venstre. Hva sa du? Jeg skal bare legge inn på min. Ja. Det begynner her. Ja, hva er det for noe? Det är ett skivomslag som jag har gjort. Ja, så är det. Skivomslag? Mm. Till vilket låt det man sagt? Det är, de heter Gilbert Holmström New Quintet. Oj, Quintet, ja. Det är jazz. Jazz, ja. Jazz, ja. Ska vi se, du har någonting här också. Det är kyrka, vad är det för någonting? Brunskops kyrka. Brunskops kyrka? Ja. Har du varit där kanske? Ja, jag har bott där. I kyrka? Ja, eller nej, jag har bott i Brunskops. Ja, du har inte bott. Kari, det var den, så ikke hun kom opp i det. Hun litt opp maten for å flytte oss bort her, da, så ikke hun litt opp maten. Det her, den tavlen du ser på den til venstre, hva er det for? Det er en berettelse som jeg har skrivet. Ja. Også bilder til, jeg kan vise deg. Kom med deg på det. Ja, skal vi se. Jag hade tänkt så här, kan visa det på mig. Så att jag börjar här. Oj, så mycket berättelse. Så att om man viker ut hela, så ser du hela, ja, det, ja, hela bilden liksom. Vart har du fått den berättelsen ifrån? Jag hittar på själv. Hittar på själv, allt det där? Oj, vad går du ut på den berättelsen? Det handlar om, det börjar här uppe. Med en kille som, det ska vara en text också. Mm. Det handlar om att han letar efter sin kompis, för han tror att hon har försvunnit. Man hoppar över det här. Vad ska han göra? Nej, det är bron som går sönder. Vem har byggt den sönder? Ja. Vad gör han så? Och så faller han ner där. Faller ner. Och så jätteplask. Gärna. Och sen så ser man honom där istället. Oj. Så han simmar. Och så får han hjälp av en person som kommer förbi. Mm. Oj. Och så får han byta om kläder och sådär. Och sen går de här. Mm-hmm. Och, vad heter han med personen som är tecknad? Vad heter han? Vad heter han personen? Jag har inte hittat på någon namn. Ja, ska vi kalla det? Visst, döpa mig. Inte för atomen eller spinnen, det går inte. Han heter Jan. Jan den store, Jan den lille. Jan den lille. Ja, ja, okej, han var så liten. Jan den lille, Jan. Ska vi se, det var mycket annat fint på bordet här. Mycket fint på bo. Hur länge har du hållit på att måla kanske? Hur länge har du hållit på att måla? I livet, menar du? Ja, i livet. Ja, du är inte så gammal. Sen jag var liten. Har du det? Liten barn. Ja, hur gammal är du då? Nu är jag 21. 21, ja. Ja, fantastiskt. Ska vi se. Hej, välkomna. Vad får du kunna här? Vi kan gå bort här. Så. Mm. Sen. Vi tar lite frukt i du har fått. Vi får titta själv här. Det går för lång tid här. Det var en fantastisk historie. Jag känner inte historien på det här. Men det här var lätt. Det sa stjärntecken tror jag. Är det stjärntecken det här? Vad är det för någonting? Vad ska det här betyda? Kan kolla ligga här? Nej, det går inte. Då sticker någon. Ja, hjälp inte. Det får du stå, bara stå där du står och förklara. Den där, vad är det för? Det är en sån där mandala. Mandala? Ja. Okej, vad är det här för någonting då? Det var den jag visade förut, det är den här berättelsen. Ja, det var den berättelsen. Och det här är slott eller vad är det för? Nej, det är
Ja, du har tenkt alt det her. I fantasien, eller? Ja. Det huset du gjerne kjøper. Det kjøper jeg, når jeg får penger. Det er også et hus, ja. Er det huset i Sverige du har tenkt å bygge, eller hva er det for? Det er sånt jeg har sett på disse stedene. Og det her, hva er det for noe ting, da? Det er ute i rymden, det. Spindel? Det er rymden. Jaha, vinden. Men det er musikkinstrument i rymden. Ja, sånn, ja. Musikkinstrument, ja. Jeg er ikke så innsatt i det. Så har vi noe ting her, du. Sett ovenfra. Hvem skal bo her, mener du? Han som står, ja, han, ja. Han i fönstret. Ska han bo där? Vad heter han nu? Det vet jag inte, känner inte. Nej, han känner jag nämligen. Känner du honom? Det är Mr. X. Vi kallar det för Mr. X, han har bott mycket sådana hus här. Ja. Han bor alla vägen, ser han där idag i fönstret. Han står alla vägen i fönstret och tittar. Mm. Har du tänkt på det? Nej, aldrig. Alla fönstret står han och tittar. Vad bor han? Ja, det är ingen som vet ju. Det är ingen vet det, vet du. Han har vært så heldig. Han skifter farg hver dag, vet du. Mykje fine fisker du har. Er det abbor også her? Ja, abbor og mørkt. Abbor og mørkt, ja. Ja, ål, ja. Snok. En snok? Ja. Ok. Ekkore. Rev. Olike fugler. Ja, det er fint her. Så gjør sånn da. Jeg fikk nemlig kjeft, jeg zoomer for mye, sa den. Jeg zoomer for mye. Jeg skal holde tyst. Når jeg er still, sånn kan folk se det skjønt. Ikke for mye zooming, nei. Det er ikke bra. Så folk får tenke seg litt, ja. Det er en serie som jeg har gjort. En serie, ja. Ja. Hva heter serien for noe? Den heter Ljusroten. Ljusroten? Ja. Ja, det er fantastisk at du er så dyktig måler og tekner. Hva kaller du tekningen for? Hva kaller du det for? Ja, den skriften, den setter du gjør. Det er noe spesiell navn på det. Ja, tusjtekning. Bra tekning, ja. Ja. Ok. Tenk om det er bare spesiell. Vi sier akvarell da, også. Her var det, her var spesiell, du. Den var... Hva spiller han på, orgel eller piano? Ja, det litt ulike. Orgel og synth, Er det himmel... Altså, hadde vi ha et... Er det som skal se når du kommer til himmelen, mener du? Det har jo noen ting oppi her. Ja, det er Saturnus det. Ja, men det er på Saturnus altså, du spiller. Det her er en artist som... Ja, han så ut så. Han hadde den kledsen og så. Hold han sånn, så skjuter jeg. Hold sånn. Hold han sånn. Mm. Hold opp til deg. Så skjuter jeg opp med poppen. Men, får vi se begge to. Lenger opp så. Der ja. Takk for... hvor lenge holder du på her? Til 1. juni. 1. juni? Takk så mye, takk. Og utstillingen heter... Leif Engström bara. Leif Engström bara. Tack.